Kära vänner! Har ni hittat en plats? Bra. Mycket, mycket välkomna hit allihopa till en spännande dag som går i kulturens tecken. Men kultur är så mycket mer än kultur. Eh, idag så finns det, tycker jag då, nu får jag ju vara väldigt subjektiv, jag har ju den chansen, ingen kan säga något än, eh, på det här med nya perspektiv på kultur och besöksnäringarna som, som eh, Laila Gibson och David Lindeby har skrivit. Eh, och jag tror att väldigt mycket handlar om det. Eh, här idag är ni, vi, många som är pro-kultur. Vi tycker det är viktigt. Vi tycker det är ett viktigt politikområde. Vi tycker allt det som finns inom det begreppet är... Alltid finns det någonting som man gillar väldigt mycket. De flesta som, som på olika sätt ägnar sig åt kulturfrågor har också en passion för någonting inom kulturområdet. Det tycker jag man kan se väldigt tydligt. Men det handlar, tror jag, mera i framtiden om just det som bland annat den artikeln handlar om. Att försöka se, göra ett innehåll i begreppet crossover. Att titta på vad kan man göra mer? Kulturen har ett eget värde, självklart, men det har mer. Och Kombinerat med andra politikområden så kan det hända väldigt mycket. Det är också någonting som är den stora chansen för vårt Värmland. Värmland som begrepp har ett väldigt, väldigt starkt marknadsvärde. Det är ingen tvekan om det. Även om man i vissa undersökningar kan, när man lyssnar på andra som inte är värmlänningar och som inte bor i Värmland. Vad är det första de tänker på? Så tänker de på skog. Mm. Ja, det finns nog lite mer än skog och så kommer det lite längre ner kultur. Men vad vi måste göra och Det är ju den processen som pågår just nu när det gäller Värmlands strategin. Det vill säga att ta fram den gemensamma bilden av hur vi vill att Värmland ska se ut 2020. Vad vi måste göra är att ge det ett ordentligt innehåll där alla kommer till tals och ser hur kan vi kombinera kultur med någonting annat. I dagens artikel så handlade det mycket om turism, att se möjligheterna till de nya jobben att se möjligheterna till att också kunna leva på, på sin passion, på sitt yrke på det man är utbildad för och så vidare. Jag tror att vi måste lära oss att se mycket mer av det horisontella i alla områden. Att kulturen kan vara någonting som inbegrips i många politikområden och inte bara ha stupröret kultur. Väldigt lätt att säga. Jättesvårt när man kommer till budgetdebatten så att säga, och budgetdiskussionen. Hur mycket får det kosta? Men jag tror att det är det som är kanske den stora uppgiften för oss. Det är att hitta de här crossover. För det är klart att om vi är jättebra på de olika kulturupplevelserna som vi har i hela länet, hela Värmland och det inte går att komma fram därför att infrastrukturen inte är okej så kan vi ju vara jättebra för oss själva, så att säga. Det räcker inte. Och Därför måste alla de andra politikområdena också in på något sätt. Dels för att stötta de olika områdena som ligger inom kultur men också för att, för att få in kulturen i andra områden, politikområden. Själv är jag ju väldigt... Ska säga, driver ganska hårt någonting som kommer säkert att ta 10-15 år. Men att se vad de fem sinnena betyder i vård och omsorg, om man kunde använda den kompetensen mera på det sättet och inte bara med veckans trubadur eller något annat utan faktiskt se hur man kan använda den kunskapen och kompetensen i sjukvård. Det kommer att ta säkert 10-20 år till innan det blir naturligt att remittera till en kulturupplevelse. Vi har kommit en bit på väg när det gäller recept. Alltså fysisk aktivitet på recept eller något liknande, men att remittera en patient som, är, som behöver någonting mer för att bli frisk, att också få en kulturupplevelse på recept eh, tror jag tar en 10–20 år till. Men det kommer, jag är helt övertygad. Därför att det är så många fler som ser värdet av detta. Eh, numera så har jag kommit in den åldern, jag brukar berätta det för alla innan någon annan gör det åt mig, att jag ser väldigt mycket på Kunskapskanalen. Jag vet inte hur många är som gör det men den är spännande. Och Häromkvällen så såg jag ett program om Detroit. Eh, berörde mig oerhört mycket. Eh, det handlade om Detroit förr och nu. Hur stan växte upp, växte fram av den stora strömmen av svarta från södern sydstaterna efter inbördeskriget i USA, som flyttade norrut. Hur bilindustrin kom igång, hur alla dessa amerikanska bilmärken startade, blomstrade. Man var uppe på två miljoner. En oerhört framgångsrik stad. Och sen kommer andra världskriget och så går detta ner. En stad idag som, har, som hade två miljoner invånare som idag har 700 000 ungefär 400 450 000 av dem är arbetslösa. Massor med villor, ni vet de här amerikanska, lite höga, så, som står på rad helt lämnade. Allting liksom bara går ner. Stora, stora fabriker som bara blir ruiner. I allt detta så har man hittat en möjlighet att använda den miljön till en kulturupplevelse. Och så visade man ett antal, följde man ett antal konstnärer som gjorde installationer i den här typen av miljö. Bland annat så var det ett antal pelare och längst upp på dem så satte den här eh, konstnären en tv för att liksom visa lite grann vad är det som har hänt ifrån de gamla gudarna till den nya guden, tv. Eh, alltså att kunna använda en sån miljö var ju för mig, när jag började titta på programmet ganska långsökt, och svårt och, och jobbigt. Så kan det inte vara, men i detta hemska så hade man hittat någon form av skönhet och en upplevelse där man också tog tillvara. Någonting annat som hade hänt det var att det här hade blivit alla de här ruinställena väldigt väldigt nedslitna, hemska miljöer. Hade massa unga människor hittat som en möjlig vad ska jag säga, kuliss till att spela in olika typer av utav, utav installationer på nätet eller video eller promota någon artist eller så vidare och ha som bakgrund eller miljö. Så någonstans i allt detta så hade man hittat någonting att dit ska vi någonting positivt i någonting gammalt och det var kulturen som var den utlösande faktorn i det arbetet. Väldigt, väldigt spännande. Det tog mig oerhört mycket att se det här programmet. Det var så sorgligt i många stycken när man började och ändå något slags hopp i slutet om att ja, men det här kan bli någonting bra trots allt. Människor börjar ta tag i sin egen, i sin egen verklighet och göra någonting av den. Kulturen med alla dess uttrycksformer var den stora stora grejen i det här sammanhanget. Det var det stora att man använde de medlen. Så att jag, jag känner att vad vi behöver göra det är att också föra in de olika politikområdena se, se kulturen som en kraft i också annat. Inte som en isolerad stuprör vid sidan av som inte får kosta så mycket pengar. I artikeln idag så hade man hänvisat till Newcastle. Det har ju hänt ganska mycket i England i just den här typen av områden som typ Detroit där man har tagit tillvara möjligheterna att, att sätta sin stad, sin region, vad det nu är, på kartan ordentligt. Detroit har nu precis i dagarna hamnat i det läget att nu stryker man hela kulturbudgeten. Men det leder ju också till att per automatik en ordentlig diskussion om vad vi gör med våra pengar. Jag tror inte de kommer att klara den processen rakt igenom. Men den leder till en diskussion, och naturligtvis så blir det den här yttersta. Ska vi satsa på en kulturföreställning eller ska vi satsa på en ny undersköterska för den gamla? Till slut hamnar vi där om det inte passar oss. Och därför måste vi någonstans lära oss att se hur vi integrerar kulturen som så i olika andra politikområden. Att här finns de nya möjligheterna och Här finns det väldigt mycket mer man kan göra, inte minst i Värmland. Så Jag ser fram emot en spännande dag tillsammans med er och hoppas att ni känner att ni är väldigt viktiga. Att ni är jätteviktiga på, polit på politikområdet som så det stora och att när det går härifrån idag så känner jag mm, Yes, nu gjorde vi någonting bra tillsammans. Nu ska vi ha det här avstampet. För ni vet, alla budgetposter Tittar man på alltid, alla budgetposter ska tittas noga på och jämföras med allting annat. Blir den där kraften inte bara för kulturen utan för alla andra politikområden också då kommer vi att lyckas i Värmland och då kommer vi att sätta Värmland ännu mer på kartan. Och då kommer det handla om både det gamla, tänk vad som har hänt med Fröding och musik de senaste tiden. Vem trodde det för ett tag sedan, att det skulle vara möjligt? Jag har hört en del ledande som säger att mm, vi kan inte bygga på de gamla Författarna, vi kan inte bygga på Fröding och Selma, och så vidare, det håller inte. Det gör det ju visst, om man gör det rätt och får den nya kombinationen. Så ta tillvara den här dagen, ta med i den hem sen och sprid alltihopa, så hoppas jag som sagt att vi nästa kulturparlament kan se... Mm, det var en bra avstamp, det hände någonting det här året framåt. Än en gång, mycket välkomna hit. Och så ska jag lämna över till Josefin Berger som ska ta hand om mig och oss idag så att vi håller oss inom de ramar vi ska vara. Okej. Okay? Velkomna.